är det en odalman som kommer. Men vad heter du? Du måste ha gått helt fel tidigare, eller nu? För den här bron gick över sist. Ja, jag vet inte, men jag tror det. Jaha, då är det, har vi gått runt Rumsjön. Kändes det bra, inte? Ja, tycker jag. Ja. Det var lite tufft i början. Ja.